Hejsan, välkommen till mobilverkstaden. Här lagar vi din mobil och surfplatta. När du anlitar mobilverkstaden får du servicen utförd snabbt, tryggt och prisvärt. Vår ambition är att reparera din mobil eller surfplatta inom en timme. Det viktigaste av allt är att mobilverkstaden hanterar alla serviceärenden med högsta sekretess. Anlita en professionell serviceverkstad nästa gång. Du hittar oss på mobilverkstaden.se. Välkommen!